Jag har lite svårt för att höginkomsttagare skatteplanerar. Visst betalar man mer skatt i kronor och ören om man har en hög inkomst. Men skatten tynger en låginkomsttagare mycket mer eftersom skatten påverkar låginkomsttagarens ekonomiska frihet negativt. Men alla skatteplanerar. Det bubblar upp nya fall hela tiden. Senast idag kunde vi läsa att författaren Håkan Nesser rent av fick fängelse. Att driva Sverige är dyrt, så pengarna måste in. Det du betalar till staten som företagare eller som konsument via momsen, regionen och kommunen som skatt på lön, täcker bland annat rikets styre, polis, spådamer som en del av polisens utredningsarbete, rättsväsendet, försvaret, migrationen, sjukvård, anpassningar till elallergiker som en del av sjukvården, utbildningar, långfilmsproduktion, EU-avgiften, opera, teater, kommunikatörer, nyhetsmedia, infrastruktur med mera. Väldigt mycket pengar slösas bort, vilket vi känner till genom Jens Nylanders gedigna granskningar. Många medborgare betalar gärna, kanske för att de inte riktigt vet att de skulle slippa vända på varje krona i vardagen om de som tar hand om medborgarnas pengar skulle slarva mindre och prioritera bättre. Samma kändisar som själva skatteplanerar gör gärna reklam för att man ska betala sin skatt. För skatt gagnar makten. Vill du veta vem som har inflytande över ett samhälle? Föreslå en skattesänkning och lyssna efter vem som klagar. Det är sällan arbetaren. Skatt har en verkningsgrad på ungefär 50%. Det betyder att om man betalar 6 000 kronor i månaden i skatt till sjukvården får man en sjukvårdsförsäkring värd ungefär 3 000. Verkningsgraden kan förmodligen inte förbättras nämnvärt, men vi vill ju ha sjukvård så vi betalar gärna vår skatt. Att sänkt skatt skulle leda till sämre sjukvård eller sämre välfärd i största allmänhet är en viktig lögn som kommer från de som tar emot dina pengar. Tänk på följande tre saker. Skattepengar kan prioriteras bättre så att du får bättre sjukvård för pengarna du betalar. Sänkt skatt kan göra det billigare att anställa så att fler kommer in på arbetsmarknaden och därmed bidrar till välfärdssamhället. Nedskärningar på det gemensamma behöver inte vara försämrad sjukvård. Göteborgs kommun skulle till exempel kunna ha färre kommunikatörer och fler hemsamariter. Och dessutom kanske inte arbetarna, som faktiskt har svårt att få pengarna att räcka till, skulle behöva betala lika mycket om våra kändisar skulle leva som de lärde och betalade den skatt de ska betala. Även den med lite enklare arbete förtjänar en chans att få den ekonomiska frihet som det innebär att klara sig själv och kanske rent av kunna unna sig något lite lyxigare till helgen, som en köttbit eller en hyrfilm.